Här står vi nu tillsammans, en troende och bedjande muslim, en troende och bedjande kristen. Vi är inte rädda för varandra. Jag är inte rädd för Mohammed och Mohammed är inte rädd för mig. Vi lever båda två i Stockholm 2015 och vi har båda möten varje dag med våra medmänniskor. Och vem är då vår medmänniska? Kan man fundera. Och när vi pratades vid inför den här gudstjänsten så berättade du att i muslims tradition så tänker man sig att det finns en fortsättning på berättelsen om Kain och Abel. För vi lyssnade ju på texten och vi får reda på att Kain slog ihjäl sin bror. Men vad hände egentligen inuti Kain? Berätta vad det är. Ja, dels finns det ju också lite grann innan en bakgrund till den. Den är kanske inte så intressant just i det här sammanhanget med att väldigt kortfattat själva grunden till det som fick Kain att vilja i sitt vredesmål ta död på sin egen bror var avundsjuk och svartsjuk. Men det kanske intressanta är det som hände efteråt. När Kain efter att ha utfört detta illdåd står helt handfallen och inte vet vart han ska vända sig. Hur ska han ta hand om sin bror? För det första har han inte lyckats ta hand om honom i och med att han har dödat honom när han faktiskt var ansvarig för att ta hand om honom. I den muslimska traditionen är Kain Abels store bror. Och det minsta han kan göra för honom nu, när det så att säga är för sent, det är åtminstone att ge honom en begravning. Att ta hand om hans kropp som ju finns kvar efter att själen har lämnat. Och då ser han en fågel som krafsar i marken och gräver och skvätter upp jord och inspireras hur han kan ta hand om sin brors kropp och begrava honom. Efter hela den här berättelsen som är väldigt kortfattad i Koranen, sen finns det andra texter runt omkring som fyller ut. Inte helst, eller ofta också inspirerade av både judisk och kristen tradition. Så finns det ett uttryck eller en vers som går ungefär så här. Att med anledning av detta, för det här var ju det första mordet i historien. Med anledning av detta så har Gud skrivit över, eller föreskrivit för Israels barn att den som dödar en människa, den som dödar en människa, är som om hon hade dödat hela mänskligheten. Och den som ger liv till, eller räddar en människa, är som om hon hade räddat hela mänskligheten. Just det där sättet att gå in i bibeltext och fylla ut det som inte sägs. Det är ju väldigt typiskt i den judiska traditionen. Det är så man arbetar med texten där. Inte det som står, utan det som inte står. När jag själv arbetade i Egypten, i muslimskt land, och bodde där under Ramadan, så kunde jag ibland inte bli lite avundsjuk. Ramadan är ju en tid då både prinsar och fattiga får känna i sin kropp hur det är att vara törstig och hungrig. Och då har jag gått och tänkt så här att har man gjort en sån erfarenhet i 30 dagar varje år, då måste man väl liksom ha någon sorts bättre förförståelse och kanske just rusa fram när någon lider. För ens egen kropp har ju känt lidandet. Och så ställde jag en fråga till Mohammed och så fick jag ett helt annat svar än jag hade tänkt mig. För då säger du, ja, att den aspekten finns ju där. Men för mig är det inte i huvudsak så, utan när jag fastar genom att inte äta eller dricka under dagen,
så är det inte första hand att det ger mig, vilket det gör, en förståelse eller en känsla av hur det kan kännas att vara på Gud. Utan i första hand ger det mig en möjlighet att komma närmare till Gud. Det ökar så att säga mitt kunskapsmedvetande. Att genom att lägga band på mina fysiska begär och behov så kan jag ge större utrymme åt de andliga. Och den, jag ska kalla det andligheten, gör i sin tur att jag är mer beredd att se min medmänniska som behov. Hade Luther suttit här nu så hade han jobbat bra. För det är precis det som Luther säger. Och du, när vi pratade så citerade du nästan Luther. Eller att du sa, ska jag ge barmhärtighet? Du måste ju söka barmhärtigheten i dess ursprungskälla som är Gud. Och det är ungefär det som Luther säger med lite tyska formuleringar. Jag sa i predikstolen att poängen i kristen tanke är att vi möter Gud i vår medmänniska. Det är därför vi ska göra det goda, för vi sträcker handen åt Gud. Och då undrar jag, finns det någon tanke i Koranen eller i muslimsk tradition som någonstans liknar detta? Man har ju inte samma tanke, men har man någonting liknande kring just barmhärtighet? Jag vet inte om jag skulle ha med om man inte har samma tanke för det första. Jag känner verkligen att när vi ser våra hjälp och ser varandras behov så är det Gud vi ser. Gud är ursprungligt till allt. Allt som existerar i den här världen är ju ändå på ett sätt bara en reflektion av Guds existens. Alla egenskaper vi bär på som människor är ju bara en reflektion av de gudomliga egenskaperna. Så när vi lyckas vara i våra bästa stunder barmhärtiga mot varandra så är det en reflektion av Guds barmhärtighet. Det finns en underbar berättelse i muslimsk tradition där Mohammed säger att Gud delade upp barmhärtigheten i 100 delar. Behöll 99 för sig själv och delade ut den enda över hela skapelsen. Och genom den så är ett stor försiktigt så att det inte trampar på sitt nyfödda föl med sina hovar. Genom denna enda procent av Guds barmhärtighet tar en moder hand om sitt barn eller en djurhona hand om sitt avkomma. Och alla de andra 99% är så att säga den barmhärtighet gentemot sin skapelse. Så när jag gör någonting barmhärtigt så är det egentligen en spegling av den gudomliga barmhärtigheten. Ja. Här fick ni några lite andra bilder, andra svar. Svar som vi kan då fundera. För vi ska ju fortsätta att leva i vår värld just nu, med just de här frågorna. Vem är min medmänniska och hur ska jag hantera honom? Och som ni hör, är du svaret på frågan, vem är min nästa? Så är ju svaret Gud. Frågan är bara, hur ser vi det? Ett stort tack till dig Mohammed för att du kom hit. Lycka till, nu ska du snart rusa vidare till nya övningar. Men nu har vi fått mötas och vi har fått tala. Och som Nathan Söderlund sa, det är endast genom att